Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är ett nytt avsnitt av Thief Simulator. Där vi ska försöka få ihop 50 000 dollar. Vi har 10 000 dollar just nu. Så vi ska se om vi kan fixa lite cash money. Den där är level 4, va? Nej. Då tar vi där. Pop. Easy. Vänd inte om, vänd inte om. Thank you. Fan. Upsi! Fan! Vad helvete! Sneaky, sneaky! Okay, we're inside. Whoa! Oh, thank you. Fan, vad hittar de? Han gick ut från huset. Och så hittade han grinden hade blivit Burglar Light hade. Okej, okay, here we go. Låter som han är väldigt nära nu. Kameras off. Jag försöker ta mig ner i garaget nu tänkte jag. Se. Ja, det var väldigt trevligt om alla bara försvann. Nu går han ut. Gå inte in nu snälla. Upsi. Vi behöver fixa bilnyckeln också. Går du in nu? Nej. Thank you. Sen blir det då köra fort som fan härifrån. Det behöver inte kolla på. Okej. Okay. Hallå. Let's go. Woohoo. Victory. Oh yeah. Whew. Ah, där har vi den där. Car for dismantling.
Okej. Nu ska vi ta plocka sönder den här då. Jag tror jag är klar. Den här fjädern verkar inte kunna klicka på. Så att, ja, vi har rensat ganska mycket i bilen, skulle jag säga. Jag skulle vilja in och rensa elektronik och skit där, men det får jag inte. Vad är det här då? Table carry, varför skulle jag vilja bära det? Okej. Ska jag sälja dem, eller vadå? Det är konstigt. Ah, ja. Nu ska vi se vad vi kan sälja och se om vi får ihop till vår gamla dator. Bam! Worth it! Bam! Bam! En lampa till behöver vi. Bam! 10 000! Åh gud vad bra! Då ska vi slänga lamporna på lagret och sen ska vi åka och sälja då. Hade vi en lamp? Lamp. Lamp. Så. Då ska vi väl först till... Guri. Welcome back. Ah, braceleten där behöver vi också fixa. Det var bildelarna gör också. Jag kan ta den här bilen, det spelar ingen roll nu. Howdy. Här har vi mycket grejer. Okej, kom. 42 000. Han är nästan klara med målet, vad bra. Nu så. Ingen del vi har missat nu. Pawn shop, junkyard, done. Welcome back. Även om fjädern inte ger så mycket så är pengar pengar. Så tänker jag i alla fall. Howdy. Här vi kan sälja själva chassit också. Okej. Okay. Candle holder triple. Ja. Så. 6 000 spänn kvar. Göttmos. Gott folk, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en tumme upp. Tryck gärna prenumerera om ni inte redan gör det. Tryck in den där ringklockan också. Får ni reda på när jag livestreamar till exempel.
Jag vill tacka så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Hej, hej!